Avtalet alltså. Ja, ta lite. Hur har ni gjort kanske? Jag ska börja. Vi kör igång här. Vad sa du här? Det var faktiskt Jag tänkte att vi skulle få en liten enkel ceremoni så får vi titta på utställningen och prata lite med varandra. Vi ska känna hjärtligt välkomna hit till Mångkulturellt centrum. Jag heter Leif Magnusson, chef här för centret. Och vi har invigt den här utställningen idag tillsammans med såklart fler redan. Så vi har fuskat lite. Tillsammans med barnen som har varit med och gjort dräkterna på den här liksom, fotbollsplanen. Det kan man säga att det är över 75 personer som har varit involverade i att göra den här. Man pratar ofta om delaktighet, att man ska göra saker tillsammans. Så här har vi 75 personer som har varit involverade. Och jag tänkte bara ge en kort ram till den här utställningen då, att vi jätteglad att den finns på plats därför att den har ett budskap att koppla ihop fotboll och samhälle och rasism. Den har sin utgångspunkt också i Tumba som kom nu med deras turnering som heter Tumba-kicken, där de här berättelserna är insamlade ifrån. Och sen har barnen i vår verksamhet och en fritidsgrupp i Alby jobbat med att göra de här dräkterna under en ganska lång tid faktiskt för det här upprepade tillfällen. Och så finns det några tankar om själva rasism längre bort då. Och tanken är också att vi ser att det finns en filmer längst där som man kan lyssna på ett klipp också från den här stora diskussionen ute i världen och även nationellt om fotboll och rasism. Och det kan säga att vår idé att det påverkar även det här. Och det här är Botkyrka, så kan man säga att världen finns där i Premier League och det finns liksom UEFA och EM och så vidare. Allt det här går liksom runt hela tiden. Så nu var någon här så ställer vi frågan lite grann om Sverige spelar en match i veckan. Ja, det visste de. Vilka spelar mot Tyskland? Hur gick det då? De var med 4-0 eller 4-4. Och de var liksom råkoll sådär. Och så spelar de också i olika klubbar. Så att på det viset så försöker vi visa någon slags medvetenhet om att Botkyrka lever inte för sig själv utan det cirkulerar kan man säga på de här nivåerna. De här stora nivåerna tänkte jag att Lena skulle få börja med. Så vi välkommen Lena Ropas, utvecklingschef i Botkyrka, och börja invigningen. Tack, vilken ära.
Ja, som sagt, jag heter Helena Rojas och jag jobbar som utvecklingschef i Botkyrka kommun. Mitt ansvarsområde är just de här frågorna. Vi kallar det för att skapa förutsättningar för en hållbar interkulturell utveckling fri från diskriminering. Och det är ingen lätt, enkel sak att jobba framåt. Det är väldigt långsiktigt. Man behöver hela tiden kortsiktiga nedslag men också ett långsiktigt arbete. Vi är ganska ensamma än så länge, vilket vi inte alls är glada för i Botkyrka, att jobba så strategiskt och långsiktigt med det här. Så därför så började vi för ungefär 5-6 år sedan söka kollegor runt om i Europa för att, alltså vanliga människor som vi som jobbar i andra kommuner runt om i Europa, försöka hitta dem som jobbar seriöst och strategiskt med de här frågorna. På det sättet kom vi i kontakt med en europeisk koalition av städer mot rasism, startad av UNESCO. Och via den koalitionen så började vi samarbeta väldigt nära med Barcelona. Och jag kan säga att den europeiska koalitionen av städer mot rasism är en av ett antal internationella koalitioner. Så det finns UNESCO-koalitioner i alla världsdelar som alla jobbar utifrån ett 10-punktsprogram som är handlingsinriktat för att gå från ord till handling kring rasism och diskriminering. Och i hela det här arbetet är civilsamhället helt centralt. Alltså lokala krafterna är centrala för att vi ska nå den här utvecklingen. Vi från kommunalt, strategiskt håll, vi kan inte sitta och tänka ensamma på vår kammare och komma på lösningarna. Vi måste göra det tillsammans med civilsamhället. Det är hela andan. Det är det för UNESCO. Det är det för Europarådet som är det andra nätverket som vi har gått in i också, som stöttar upp helt vanliga kommuner runt om i Europa som jobbar på ungefär samma nivå som Botkyrka. I det här arbetet då, Europeiska koalitionen av städer mot rasism och 10-punktsprogrammet, samarbetet med civilsamhället, så är ju idrottsvärlden en viktig arena. Det är det väl i alla sammanhang för möten mellan människor såklart, men också i arbetet mot rasism och diskriminering. Och där då träffade vi Barcelona stad som är en av de städerna i den här europeiska koalitionen som är mest aktiv. Och Barcelona har såklart FC Barcelona och naturlig relation till dem. På det sättet så inledde då FC Barcelona ett samarbete med UNESCO som Barcelona stad då underlättade genom den här koalitionen. Och UNESCO och FC Barcelona började jobba kring den här kampanjen Put Racism Offside. Och då har vi liksom gjort om den, eller inte vi, IFK Tumba vill jag ge cred till, i samarbete med Botkyrka kommun, i samarbete med Sveriges kommuner och landsting och inte minst Mångkulturellt centrum och det forskarstöd som faktiskt finns här att stödja sig mot och utställningsverksamhet. Så egentligen tycker jag att den här utställningen är ett lyckat exempel på hur man kan samarbeta kring i de här som vi ibland kallar det för treenigheten, civilsamhälle, offentlig sektor och forskning. Det kan bli så här, vi vill försöka göra det så lättillgängligt som möjligt som det här. Och det här, om ni tittar på de här bilderna sen, varje så här pratbubbla, det kan vara ingång till en diskussion, till en dialog som kan handla om helt andra frågor än just fotboll och idrott. Det kan handla om identitet. Det var någon där som det stod folk med icke-svenska namn. Jaha, vad är svenska namn? Det är många samtal som kan utgå ifrån det här. Så om jag har glömt något viktigt där kring det här. Det sista jag ville säga då, det är ju att i hela det här arbetet så har ju vi nu sedan under hela 2012 också tagit ett nästa steg i hur vi kan samarbeta för att faktiskt öka takten på samhällsutvecklingen i de här frågorna. Öka takten på en hållbar interkulturell samhällsutveckling fri från diskriminering. Det ska inte bara vara ord, det måste synas. Det ska vara saker som syns och vi kan ta på. Och för att lyckas med det här så jobbade jag
på uppdrag av Botkyrka kommun, där Leif var adjungerad, och också Kristina Sibell som är ordförande i Mångkulturellt centrum, för att se över förutsättningarna att starta ett lokalt UNESCO-centrum i Botkyrka. Och den fysiska platsen är tänkt att bli Mångkulturellt centrum. Två separata organisationer till en början, men är väldigt nära. Och varför ska vi ha det? Ja, det ska bli en samlingsplats för lokala krafter runt hela Sverige. Den ska ha nationell bäring, brett partnerskap mellan civilsamhälle, offentlig sektor och forskning. Och inom ramen för det här, det är samma tanke, det här hade kunnat vara ett uttryck av det UNESCO-centret. Nu föregår vi lite. Men det ska vara handlingsinriktat. Vi ska hjälpas åt att utifrån saker som pågår hjälpa till att slipa så att de blir bättre, så att större effekt, eller sprida dem om de redan är perfekta. Eller nästa går väl alltid att göra bättre, eller hur? Så, nu har jag gett den inramningen. Ja, tack så hemskt mycket. Absolut. Vi tänkte också fortsätta lite med Riyad Rahman som är en ungdomsledare i Botkyrka i Almir. Välkommen hit. Tack. Jättekul att träffa dig. Du får också ge dina reflektioner över hur du ser på frågan. Precis. Först och främst vill jag tacka för inbjudan. Väldigt kul och glädjande att jag som ungdomsledare i Botkyrka får kliva fram här och prata lite grann om denna viktiga fråga. Jag som er andra då anser att det är en väldigt viktig fråga för oss ledare, spelare, föräldrar och förening att behandla. Och när jag har kommit hit idag då och läst flera av de här citaten så får man en uppfattning om att det är väldigt mycket känslor det handlar om. Mycket passion, som tidigare talare Helena och Leif har belyst då, att det är en mötesplats, fotbollsarena. Och problemet nu är att vi har läst väldigt mycket i media där våra förebilder går ut och säger en massa olämpliga saker. Och den första tanken som ställer mig då som ungdomsledare att våra förebilder då gör det här och hur bemöts det mot spelare, föreningar etc. Men i Botkyrka tycker jag ändå att vi genom den här utställningen nu så tror jag att det är en bra bit på vägen att vi är de första som vågar behandla det här området. Och sen så tror jag att det är mer långsiktigt att vi inte fastnar nu utan att vi börjar med den här utställningen. Nästa vecka är det en ledarträff där man ska fortsätta vidare på det här. Och att vi hela tiden jobbar vidare med den här frågan. På så sätt tror jag att vi kan nå ut nationellt och även internationellt, som Helena T har pratat om. Och sådär. Vad jag kan säga om egen erfarenhet av som ungdomsledare på planen och sådär. Det här det förekommer ju på fotbollsplanen bland barn också. Jag tror att viktigaste kärnan det är ledarna som står där i avbytarbänken. Accepterar de det? Är de med själva och säger saker och sådär. Jag tror det börjar från ledarskapet. Kan vi inte förmedla till våra spelare, har vi ingen värdegrund, då kan det ju sluta illa. Men om vi som ledare går in och markerar, då tror jag att vi kan behandla det här, bearbeta det här på ett mycket bättre sätt. Det är mina tankar kring det här. Men jag är väldigt glad att vi i alla fall i vår kommun nu tar tag i det här och vågar kliva fram. Sveriges Radio var här tidigare och bara det är jättebra. Så det var väl lite kort hos mig.
till er båda. Med den här boken, Skeletten i garderoben, om man vill fördjupa sig i rasismens idéhistoriska rötter som vi gett ut här. Och sen så är det så här att Svenska fotbollsförbundet finns med här bakom kulisserna också genom att ni ser att det finns en röd tavla där nere och rött kort och vi ser röda kort där. Nu kan ni alla, det ska ni alla bli aktiva i det här genom att ta ett sånt här kort, skriva någon tanke och så kan ni lämna det till biblioteket eller till mig här. Så ska du få en liten gåva sen om du vill ha när det går ut. Och så ska vi sätta upp den där på det röda kortet där, så att rött kort betyder utvisning då i fotboll och så till slut så blir den där vit. Är ni med? Det är pedagogiskt i minsta detalj. Så att, och då så är Svenska fotbollsförbundet hjälp att sitta. Sen får du en ryggsäck med en bok. Tack så mycket. Och hur är det? Sådär. Ja, då får ni mingla omkring lite. Spela fotbollsspel också. Linus han utmanar. Ja. Absolut. 100 spänn och så slår man. Det saknas det här.